Och Niklas är den första som ska berätta historien. Och den heter Kortslutning i Linköping. Nej, men då har jag alltså en god vän i Linköping. Så jag och han har renoverat elen i hans svärfars lägenhet. Och ja, nej, men det blev jättebra och allting sådär. Och han ringer till mig och säger att det fungerar inte. Jordfelsbrytaren löser ut. Och det blir svart i hela lägenheten liksom. Ja, det brukar hänga ihop den här skiten. Men jag säger åt bolaren där att åka dit eftersom jag har ju en bit att åka dit. Så han får åka dit och felsöka det där lite åt mig över telefonen. Och inser då att det är någonting med spis och ugnsmatningen som gör att jordfelsbrytaren skjuter. Och sen nämner han att det finns en råtta också. By the way. By the way. Det finns en råtta i lägenheten. Så jag planerar in att jag ska åka dit för att laga det här felet då. Så vi börjar felsöka. Och det första vi gör är rycker ut ugnen då. Då har alltså råttan ätit upp plasten på en 20 centimeter av anslutningskabeln. Så koppartrådarna hänger bara fritt emot varandra bakom ugnen. Lite fel källa där kanske. Lite fel källa. Nej, så det var ju skönt. Vi hittade felet jättefort. Och jag ville ju ändå undersöka lite mer hur det här har kunnat blivit från början. Så vi ryckte den sparksocklarna och kolla. Och, ja, man ser ju liksom att han har ju... Det här var väl på första våningen. Den här råttan har ju alltså motorväg emellan första, andra och tredje våningen. I en nisch som går i hörnet i köket. Ja. Och där går det ju värmerör och vattenrör och grejer. Och där springer väl han upp och ner då, som en mathista. Ja, men visst. Ja, ja. Visst. Så att, och han hade ju boning under köket då, i sparksocken. Ja. Men, det är ju fint. Ja, det är ju mysigt. Ja, verkligen. Ja. Det som händer är ju att vi tror att råttan är borta. För det är ingen som har hört den. Så vi lagar i kabeln och sen så åker vi och käkar lite. Sen är jag på väg hem till Örebro igen. Och då ringer han. Råttan är tillbaka. Redan. Ja, jag vände och åkte tillbaka för att hjälpa dem med det där. Och du fick råttan? Ja, vi åkte tillbaka dit och jag såg råttan. Den var väldigt stor. Oj. Kroppen typ 20 centimeter utan svans. Det är en jävla best. Ja. Det är ofräsch alltså. Ja, det var svårt att ha ihjäl han. Men hade du ihjäl han? Ja. Men hur då? En filékniv. Jag får så mycket bilder i huvudet. En Zorro. En filékniv. Exakt. Ja, men nu måste gå in på själva avlivandet. Ge mig alltid blod. Ja, visst, the gory story. Ja, okej. När vi kommer tillbaka till lägenheten så var det ju baseballträ, det var koben, det var sopskyfflar, det var allt möjligt inne i det där köket. Olika redskap och så. Ja, precis. Cage fight stuket. Så vi lyckades i alla fall boxa in råttan och fick han... Hur då? Vi byggde som en hinderbana kan man säga. Så att när vi skrämde han från ena hållet kunde han bara springa åt ett håll. Ja. Och när han väl var där så boxade vi in han liksom. Ja, med vad då? Med ett grillgaller. Det man har. Det är fan bra. Men grillgaller är inte dåligt till det kan jag tänka. Apropå cagefight. Ja, precis. Så i och med grillgallret då, och så lite redskap. Han var ju bakom ugnen och mikron. Ja. Då när vi hade boxat innan. Ja. Och i ugnskåp så är det ju alltid en liten urtagning i bakkant. Just. Ja. Upp med ett grilljalle mot det. Ah. Ja. En kvast så vi kunde få råttan att vara på gallret. Ja. Och sen en filékniv igenom gallret. Va, underifrån? Ja. Det var ett långt blad hoppas jag. Inte kort. Man säger, jag ser så här. Ja, nej, det var inte riktigt så. Men vi visste inte vad vi skulle göra. Vi hade använt... Skrek den? Ja, lite. Men... Okej, den dör skrikandes bakom ett grillgaller med din filékniv. Bara ta ut den sen. Ja, vi fick ner den i en papperskasse. Ja, okej. Var det blodigt i pappkassan också? Sådär? Det var blodigt i hela skåpet.
Men de var jättenöjda för att vi hade fått ihjäl han. Ja, det är klart. Ja. Vilken jävla hjälte du är, Niklas. Ja. Man får ju ställa upp. Du tyckte det var kul. Ja. Alltså, tänderna var ju... Ja. Ja, usch. Är de som har halsband nu, råttänderna? Ja, precis.